Tidigare i Storytel Reader. Emil och Viktor trodde att de hade blivit av med den ondskefulla bibliotekarien när de lyckats faxa honom till verkligheten. Men när bibliotekarien lyckades ta kontroll över Reader från utsidan blev allting mycket värre. Först tvingades de läsa otroligt tråkiga historieböcker. Men när bibliotekarien började kasta Reader i marken blev läget kritiskt på riktigt. Storytel-biblioteket förstördes nästan till grunden och Emil och Viktor insåg att de var tvungna att göra någonting. Med hjälp av faxen lyckades de den enda stunden bibliotekarien tittade bort ta sig till verkligheten, redo att förgöra honom en gång för alla. Så. Har man uträttat sina kroppsliga behov? Man kanske ska trakassera sina slavar lite mer. Okej. Okay. Vi får bara en chans på det här. Better make it count. Vad är det här? Hallå? Vart är ni någonstans? Vart gömmer ni er? Okej, okay, nu! Trodde ni att ni skulle kunna besegra mig? Ja? Vänta, vad gör ni? Det var ju enkelt. Det var ju mycket enklare än vad jag trodde att det skulle vara, liksom. Ja. Speciellt med tanke på den här extremt långa voiceovern i början, liksom. Men alltså, sorry då! Jag trodde inte att han skulle vara så enkel att besegra. Nej, alltså, vi fattar, men som... Det känns fortfarande lite som ett antiklimax, tycker jag i alla fall. Ja, alltså, verkligen. Jag förstår. Men vad sägs om det här? Bibliotekariens mycket ondare tvillingbror kom plötsligt ut ur toaletten. Ja. Hur testar? Jag är en mycket ondare version av bibliotekarien. Och jag är här för att krossa! Men alltså, är ni seriösa? Ni måste ju i alla fall försöka göra det lite spännande. Jaha, okej. Shit, sorry. Men kom igen, ni kan väl låtsas slåss lite, ja? Absolut. Okay. Skicka ut en till. Lite fighting. En tredje bibliotekarie dyker plötsligt upp. Ja, är en ännu ondare bibliotekarie. Och en episk fight började. Kom här. Men alltså, vad gör du? Han dör ju för enkelt, det är inte mitt fel. Ja, okej då. Men smaka på den här. En bibliotekarie med en rustning dök plötsligt upp. Rustning? Riddarkarie. Försök stoppa mig nu. Jag är riddarbibliotekarien. Är ni där? Jag ser faktiskt ingenting. Hallå? Vart är det någonstans? Jag behöver liksom veta vart det är. Säg vart ni... Fuck! Men alltså, kom igen. Han dog ju av sig själv. Men ni kunde kanske ha hjälpt honom? Eller? Va? Vi kan inte hjälpa han, vi ska besegra ju. Det kommer ju se jättekonstigt ut ju. Försök besegra den här då. En till bibliotekarie kom. Denna gång med nackkrage. Vad säger ni nu då? Nej, ni skulle ju vara varsamma. Ja, just det. Viktor bajsade på sig. Alltså, bara för att du säger att Viktor bajsade på sig betyder ju inte att han kommer göra det. Jo, det gjorde han visst det. Och det var jättemycket. Bajsar du på dig nu på riktigt? Ja. Okej, okay, sorry. Ja, en bibliotekarie utan hals kom. Försök knäcka nacken av någon som inte har en nacke. Men alltså, gud, vad händer nu då? Jag tror inte riktigt man kan leva utan hals, så att det känns som att han typ själv dog. Alltså, jag hade fattat ju vem som helst. Idiot. Idiot? Ja, okej. Okay. Ska det vara på det viset, va? Sen kom det flera bibliotekarier. Flera miljarders, miljoners, miljarders bibliotekarier kom. Från alla håll och kanter. Vad gör du för någonting? Åh, det börjar skaka. Vet du vad? Du kan skicka in hur många som helst. Det spelar ingen roll. Jag kommer kunna knäcka nacken av en efter en så här.
Tror att du knäckte nacken av berättarrösten? Va? Jaha. Ah, ja, men nice. Ja, vi besegrade bibliotekarien. Ja! Nice. Vi klarade det! Woo! Yes! Då kan vi åka tillbaka in i Storytel-ryden. Ja! Yes! Då faxar vi oss tillbaka till Storytel-världen då. Yes. Yes, efter dig. Nej. Va? Jag kan inte följa med in till Storytel-världen. Jag måste stanna här. I verkligheten. Varför då? Nu när bibliotekarien är död så finns inte längre någon som kan betala Storytels extremt prisvärda abonnemang. Vilket betyder att abonnemanget till slut kommer att upphöra. Och när abonnemanget upphör så upphör även världen i Storytel-plattan. En måste stanna. Och det måste vara jag. Victor. Victor, du har ju inget jobb. Hur ska du kunna betala? Victor, nej, Victor. Snälla, Victor. Snälla Victor, nej, du behöver inte dö! Hej, hej! Jag är den nya berättarrösten, tjena! Fy sämst! Det var ju sämst! Ge mig en ny! Tjena, Victor! Har jag... Nej! Låt